De sa till mina föräldrar, vi vet inte om han kommer vakna eller hur hans situation kommer vara. Mm. Man kommer vara förlamad eller om man kommer kunna gå igen och sånt. Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Jag vill fortsätta med att säga tack för att ni delar, subscriber och framförallt tipsa era nära och kära om våran fantastiska kanal. Som sagt, ni är en del av våran livlina. Den här gången har vi en gäst som senaste 10 åren nästan har gått igenom en livsresa. Jag vill kalla honom för en framgångssaga. Jag skulle kunna börja med att gör en sån lång presentation av det vi kommer för att uppleva i den här historien. Men jag ska låta honom få berätta det själv. Jag vill välkomna Wahid Kulbay till Dialogiskt. Tack. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Hur mår du? Det är bra, tack. Hur är det med dig? Tack, det är bra. Tack för senast. Tack själv. Ja. Innan vi går in på idag och här och nu och sådär, så tänkte jag att vi faktiskt spolar tillbaka bandet 8 år. Är det mer? Ja, 9 år sedan. 9 år sedan. Den ödesdigra natten. Ja. Vill du berätta? Det var den dagen jag blev svårt sjuk. Mm. Och det var då allt förändrades. Allt ändrades. Berätta om den dagen. Minns du den dagen? Nej, jag minns inte. Men det, vad mina vänner berättade var att vi var och tränade tillsammans. Mm. Och vi tränade och så som vanligt, och då märkte jag att jag inte mådde så bra. Mm. Att jag klagade på huvudvärk och var trött och sånt. Men vi tränade på. Mm. Men jag tänkte att jag fortsätter. Men jag kör lite lätt, alltså lite lättare och sånt. Men sen så sa de att jag avbröt träningen. Och valde bara, men jag åker hem och tar vidare. Brukar du göra det? Avbryta en träning? Det är sällan jag avbryter en träning. Alltså, ja. Du kör? Jag kör bara. Mm. Nej, det händer inte att, nej fan, det här är inte min dag. Jag avbryter. Mm. Så, ja, jag valde bara att gå hem. Och vad jag gjorde under dagen och sånt, det minns jag inte. Jag kommer inte ihåg. Och i den natten så vaknade jag plötsligt av en stor smärta. Alltså huvudvärk. Och då så höll jag på att skrika mitt under natten. Mm. Mina föräldrar vaknade. Min bror vaknade och sa, vad är det som hände? Varför skriker du? Det här minns jag inte, men det var vad jag har hört. Alltså. Så du var vid medvetande, men vad är anledningen till att du minns det, tror du? Är det för att du... Jag minns inte. Du minns bara inte. Nej, jag minns bara inte. Men det var vad jag fick höra från mina föräldrar var att jag höll på att skrika mitt i natten. Okay. Av smärta och alla vaknade. Så sen så... Alltså jag hade en sån enorm smärta, hade de sagt. Och jag började spy. Och efter jag hade spytt så svimmade jag. Mm. Så jag ringer de ambulansen direkt. Och då kom ambulansen väldigt fort. Mm. Och efter det så körde de in mig till Karolinska i Solna. Mm. Och där så röntgade de mig. Och där såg de att det var en kraftig blödning. Hjärnblödning. Hjärnblödning. Hur kommer den? Hur får man en hjärnblödning? Jag fick det bara sådär. Mm. Mitt i natten. Vad är orsaken till hjärnblödning? Vet du? Har du liksom... Ja, det senare var läkarna sa. De sa att jag föddes med en kärlmissbildning i hjärnan. Mm. Och jag hade det hela tiden. Fast inte jag hade aning om det. Jag hade inte heller problem med huvudvärk. Eller yrsel eller sånt. Nej.
Så du hade aldrig liksom känt av den här grejen? Nej, jag hade aldrig. För jag tänker på att du berättade att du hade huvudvärk vid träningen. Där. Den där huvudvärken som du hade, var det någonting som du som var återkommande och det kanske är någonting som du är van vid? Så att för dig tog det för givet att du kan ha ont i huvudet ibland. Som migrän till exempel. Nej, alltså faktiskt inte. För jag hade inte problem med huvudvärk tidigare innan. Men den dagen hade jag sagt till mina vänner att jag hade ont i huvudet och mådde inte så bra. Mm. Så valde jag då att avbryta träningen och gå hem. Och tillbaka till sjukhuset. Så rankade de mig, så såg de att det var en kraftig blödning. Och blödningen var ganska djupt i hjärnan. Mm. Så jag fick åkte in i operation. Opererade mig akut. Och de var tvungna att söva ner mig. Jag låg 15 dagar i koma. Okej. Vi stannar där. Ja. Och så återkommer vi till komaläget sen. Vem är Wahid? Ja. 31 år gammal. Mm. Från Stockholm. Mm. Född och uppvuxen här i Stockholm. Som person är jag väldigt lugn. Och, har du alltid varit lugn eller blev du lugn? Nej. Jag har alltid varit lugn. Vi är 4 syskon. Eller jag har 3 syskon. Med mig är vi 4. Så har jag mamma och pappa. Och alla som känner oss alltså vet att vi så här, jobbar och tränar. Och vi lever så här vanligt liv. Men jag är som sagt 31 år gammal. Jobbar. Har 3 jobb. Du har 3 jobb? 3 jobb, ja. Jag jobbar på Hugo Boss som butikssäljare. Mm. Och sen jobbar jag som PT också. Och gör också som modell sidan av. Ja, just jag jobbar 100% på Hugo Boss och PT och modellandet är sidan av. Mm. Vilket av dem tycker du är mest roligt? Alltså? Jag skulle säga Hugo Boss. Du gillar det? Ja. Vilken tur då att det är det som är 100% i det. Ja. För många, man brukar ju säga så att man får ju hålla på med saker som är 30-40-50-20% saker tills du uppnår hundringen. När du uppnår hundringen, då kan man släppa allt det andra. Så det andra kan du se. Men det andra är fortfarande kul. Det ska jag inte ta ifrån dig. Ja, det är kul. Ja, men du har ju modellaura. Nej. Ja. Barndom då? Uppväxt? Barndom, ja. Hade du någon sån här drömmar om vad du ville bli? Nej, faktiskt inte. Idrottsman? Nej. Alltså, jag ville... Såklart ville jag ville bli fotbollsspelare, som alla andra, eller de flesta. Men tyvärr så blev det inte så som det blev. Mm. Och jag ville bara ha kul, du vet. Alltså umgås med vänner och sen får vi se vad som händer framöver. Ja, men jag ville bara leva för stunden och bara leva mitt liv. Men du hann ändå bli 22 år. Ja. Så att innan den här händelsen, så vad gjorde du då? Vad jobbade du med till exempel? Hade du börjat modellera? När vi går tillbaka till gymnasietiden. Ja, precis. Så pluggade jag bara gymnasiet. Mm. Och efter gymnasiet så ryckte jag in i militären. Okej, du gjorde lumpen? Jag gjorde lumpen. 1 år. Ja. 2009 ryckte. Hur var det att göra lumpen? Uff, det var jobbigt. Berätta. Det var riktigt jobbigt. Jag ryckte in som infanterisoldat. Spanare var vi. Mm. Och jag var GG-skytt. Granatgevärskytt var jag. Mm. Det var väldigt tufft den tiden. Mm. Den vintern var... Det var bland Sveriges kallaste vinter på jättelänge. Och jag fick en köldskada. Jag har fortfarande känningar. Mm. Under vintern så känner jag av min vänster tå. Okej. Okay. Så...
Vad är det du känner i vänster tår? Att när det är riktigt kallt ute så känner jag av vänster tår att den, den gör ont. Det är det ont. Och det var, ja, jag gjorde den i Uppsala och det var kul faktiskt. Man fick lära känna människor från över hela Sverige. Malmö, Göteborg, Dalarna, Norrland. Och man blir som en familj tillsammans. Man, ett år gjorde jag. Och ett år kändes som om du har känt honom hela ditt liv. Mm. Fick du bra kamratskap? Ja, ja, ja. Du äter tillsammans, du sover tillsammans. Det är, än en dag har vi kontakt, vi brukar ses. Många har familj och barn. Mm. Och det är kul. Och så händer det här. Ja, jag efter... Jag tänker att, förlåt. Ja. Varsågod, efter... Efter militärtjänsten, jag... Bättre, vi mucka 2010. Mm. Och så var, sen så började jag modella. Alltså började jag vara som modell. Och jag flyttade till Norge 2010. Och jobbade där ungefär 7-8 månader. Sen så kom jag hem tillbaka till Stockholm. Jobba. Och sen flyttade jag igen till Norge. Men då var jag där 3-4 månader. Mm. Men sen sa jag, that's it. Okej, nu får det räcka. Mm. Jag skrev på ett kontrakt med en agentur där borta. En modellagentur. Så jag flyttade dit. Mm. Och sen så tänkte jag, men jag har ju mina familj och vänner här. Och... Så jag sa, men jag flyttar tillbaka. Så. Mm. Och... Det var då, 2012, jag flyttade helt tillbaka. Och det var det året jag blev sjuk. Ser du som att du blev sjuk eller kan man säga att du blev drabbad? Var det en konstig fråga kanske? Nej, jag ser det som att... Alltså, jag blev sjuk. Ser jag det. Förlåt, jag menar inte drabbad. Jag menar om du ser det som att du blir sjuk eller som att du råkar ut för en olycka. Det var det jag menar. Sjuk. Mm. Sjuk. Du förstår skillnaden? Ja, jag förstår. Men den här olycka får jag höra ofta. Så fort jag säger att jag drabbades av, alltså, av hjärnblödning. De föreläsningar jag har gjort, första frågan, alltså, innan jag berättar hur det hände så är det någon som alltid räcker upp handen och säger, var det bilolycka? Ja. För det var ju min första tanke när du berättade. Vad var det du hade gjort innan så du fick en... För det är ju att få en hjärnblödning... Alltså, därför tänker jag så här, vad sa läkarna? Det var alltså att du var född med det? Alltså jag föddes med kärnmissbildning i hjärnan. Vi hade ingen aning om det. Och den bara sprack mitt i natten när jag låg och sov. Så, paff. Okej, när du vaknade upp då? Du var ju, hur många dygn var du i? 15 dagar jag låg. 15 dagar? 15 dagar låg jag i koma. Mm. Och jag minns inte så mycket. Men det var vad min familj och mina vänner berättade. Jag var i chock. Mm. Jag sa till dem, jag bara, var är jag? Och de påminner mig alltid om att jag var på sjukhuset och att jag drabbades av en hjärnblödning. Mm. Och jag sa alltid till mig, vad snackar de om? Vad snackar de om? Vadå hjärnblödning? Fick hjärnan någon form av skada så att du liksom tappade minnet? Eller? Ja, minnet hade jag problem med. Mm. Närminnet eller? Närminnet. Ja. Berätta. Jag glömde oftast vart jag var. Vad folk hette. Mm. Jag repeterade oftast saker och ting om och om igen. Hur menar du? Att jag sa... att minns du när du gjorde det här? Och sen efter 5 minuter så sa jag... Minns du att jag sa det här? Var du slö i tankegången? Ja, jag var slö i tanken. Det var jag. Sen satt jag i rullstol.
Så sa jag just det. Jag sa, varför kan jag inte röra på mig på höger sida? För jag blev flamad, höger sidan av kroppen. Och jag trodde det var alltså en dröm. Mm. Och de påminner mig om att de repeterar alltid. Du har fått en hjärnblödning och du är förlamad. Vilka repeterar? Läkarna? Läkarna och familjen. Och familjen. De bara, det här ska bli bra, du ska bli bra. Jag sa till dem alltid, jag bara, vad är det ni snackar om? Vad är det ni pratar om? Och då hjärnblödning? Ta mig hem bara, sa jag. Mm. Började du bli arg? Nej, men jag blev, alltså jag var ju lite chockad. Bara, men vad är det ni pratar om? Jag blev lite småsur. Mm. Det blev jag. Men ja, efter det så fick jag sitta i rullstol och vara förlamad. Och jag var fortfarande i chock. Jag var, vart är jag? Jag ska inte hamna här. Jag är som ung. Jag är 22 år. Mm. Och plötsligt från att vara tränad och vara aktiv som person, jobba och sånt. Och plötsligt bli rullstolsbunden och förlamad. Mm. Det kom som en chock. Jag bara, det här är inte sant. Jag bara, är det en dröm eller vad är det som pågår, sa jag. Men så sa jag till mig själv, jag bara, okej, det här ska jag ta mig fram. Mm. Jag ska se till att bli bra. Och läkaren kom till mig och sa, hej, du är förlamad och du kommer kanske inte kunna gå igen. Mm. Och jag är envis som person. Jag har alltid varit envis. Och jag sa till henne, så pekade jag på dörren och sa, jag ska ut på den här dörren själv. Så jag låg 5 månader på sjukhuset. Till slut gick jag ut därifrån. Så själv. Gick du rakt ut? Ja. Men efter fem månader mm. gick jag 5 år på rehab. Okej. Okay. Ja, 5 år på rehab. Okay. Innan vi börjar prata om de där 5 åren, så berätta om den här stunden efter de här 15 dagarna till att du kommer hem. Hur lång tid är det? Mellan 15 dagar tills du kommer hem. Hur länge är du på sjukhuset i början? Jag låg 5 månader på sjukhuset. Jag opererade mig 6 gånger. Ja. Och vad skulle varje operation ge? De skulle ta bort den här kärnmissbildningen. Och de sa att det var stor risk att ta bort alltså på en allt gång. På en gång. Ja. Så de tog bort successivt lite. Alltså. Kände du någon skillnad som person eller i dina tankegångar och koordination varje gång de tog bort något? Nej. Nej. Det är bara att de rakar alltså håret. Alltså varje gång de skulle operera. För operationen gjorde de gjorde var 6:e månad. Ah. Så fort håret växer så lagar de igen. Okej, okay, så de gjorde, okej. Okay, så det var 6:e månad? Ja, till ungefär. Så, för hjärnan var tvungen att vila och sånt. Och återhämta sig. Återhämta sig. Och sociala livet då, under den här tiden, det kanske är en jättedum fråga, men jag tänker, du är mycket hemma, du sitter i rullstol, hur länge är du i rullstol? Över 1 år. Ja. Så då är det i alla fall, då har du hunnit göra nästan 2 operationer när du blir av med rullstolen. Jag tror jag gjorde 3 operationer. Andra operationer opererade de in en liten maskin i hjärnan. Mm. En shunt, en slang som går ner så här. Efter det så gjorde de 3 mindre operationer. Lika stora som de 3 andra. Mm. De 3 första. Så de 3 andra blev bara lite mindre. Så de tog bort det sista kärnmissbildningen. Fysiskt sett då? Ja, jag var... Du var ju vältränad. Jag var väldigt vältränad innan. Ja. Sen, och jag fick inte träna under den tiden. 3-4 år fick jag inte träna. Okej. Okay.
jag gick på rehab och tränade balansen och så. Mm. Men jag fick inte anstränga mig fysiskt. Fick du lära dig gå på nytt? Ja, jag fick lära mig. Wow. Berätta om att inte kunna gå. Hur ska jag berätta? Det är ju... konstig fråga kanske. Nej, nej, det är inte, absolut inte. Det var att... när läkaren sa till mig att jag inte kanske skulle kunna gå igen. Och då sa jag till henne. Och då när jag pekade på den och sa att jag skulle ta härifrån. Precis, just det. Då insåg jag själv. Jag bara, nej. Jag ska kunna gå. Jag ska kunna klara av det här. Mm. För det är så att jag tänkte... ja, men, Jag ska imorgon så ska jag börja kunna gå igen. Nej, det här var en lång process. För om du är här nere och vill komma upp hit, ända upp hit och nå här uppe. Mm. Så kan du inte bara hoppa upp direkt. Du måste ta de här små stegen. Det minsta lilla du lär dig om dagen blir så stort. Alltså med tiden. Och jag ramlade flera gånger. Varje gång jag gick upp från rullstolen. Men jag kämpade och tog alltid stöd och sånt. Mycket vattengympa. Jag tränade, på rehab tränade vi mycket alltså, i vattnet. Och, bara träna. Efter rullstolen så gick jag i rullator. Mm. Och mina vänner tog alltid ut mig. Jag var trött. Och de peppade mig. De sa, kom igen. Du klarar det här. Men successivt så började jag se att det här börjar gå bra. Du fick liksom mod. Ja, jag fick mod och jag tänkte men det är bara att kötta på. Det är bara att köra vidare. Så efter rullator så gick jag. Jag hade rullatorn i flera månader. Och efter det så hade jag en krycka. Gick jag med krycka. Så det gick från att inte kunna gå. Ja. Alltså rullstol, ja. Rullator, ja. Krycka, ja. Och sen. Sen, ja, efter, jag hade kryckan ett bra tag. Okay. Om inte jag hade kryckan så var jag tvungen att hålla in någon i armen. Ja. Som stöd. På tal om det. Ja. Din omgivning. Ja. Vad kände du att du fick för bemötande? Jag märkte att mina vänner förändrades väldigt mycket när jag låg på sjukhuset och när jag var förlamad. Hur då? Deras reaktion. Så plötsligt när de kom in i rummet så ändrades de deras beteende. Typ så här, vad hej. Ja. Innan var de livliga och så. Störde det dig? Nej, men jag tänkte det är något som är fel. Jag bara, hur menar du? Jag bara, typ så här betedde de inte innan. Eller så här var de inte innan. Så du menar att så som de uppförde sig gav dig en spegelbild på hur du var? Ja, de anpassade sig för min situation. Mm. Och jag sa till dem, jag sa, varför... Så fort ni kommer in i rummet, varför förändras ni? Alltså varför ändrar ni er beteende så här? Jag bara, var som ni var innan. Skoja, ha kul. För det kan drabba också patienten. Men jag är väldigt psykiskt stark. Och jag bara, bortsett från mig. Om det var någon annan så kanske de skulle typ tänka, ja, det är synd om mig. Du menar att det skulle påverka din moral och självkänsla och sånt? Så ändrades de efter det jag sa till dem. Så när de kom in i rummet... Så började de gidra istället? Ja, de började skämta och skoja och sånt. Ja. Jag bara, det är så här jag vill ha. Ja. Det, starkt? Ja. Det ska vara... Alltså, det påverkar psyket väldigt mycket. Jag tänkte gå in på det. Ja. Det psykiska måendet, hur det blir påverkat. Naturligtvis att lära sig gå på nytt och det är en massa andra prylar. Men den psykiska känslan av att orka göra det här. Hela den grejen. Det var kämpigt. Jag visste att det här skulle ta tid. Och jag visste att det här kommer inte ta en månad, två eller ett år, två, tre år.
Nej. Det här kommer ta minst 5-6 år. Du hade alltså, räknat? Ja, jag räknade det här. Det här kommer ta minst 5-6 år. Jag lämnade kryckan 7 år efter jag blev sjuk. Nej, 6 år. Så jag tänkte, jag hade nått mitt mål. Alltså, jag hade ju tänkt. Det var så som jag hade tänkt. Det var exakt så som du tänkte. Så man tänkte så här. För jag visste att inte man, det skulle förändras efter en månad. Det här kommer ta tid. Din familj då? Alltså, min familj, de... Alla var i chock. Mina föräldrar, mina syskon, mina vänner, släktingar, kusiner. Mm. De var i chock. Alltså, de sa, alltså, de bara... hur kan en sån lugn kille som tränar, som älskar att träna och jobbar och så, som vanligt, och plötsligt bli sjuk över en natt? Känner man en orättvisa kring hela den grejen, tror du? Nej, faktiskt inte. Det inte så? Nej. Inte du, men jag tänker familjen. Jag vet faktiskt inte. Det är, de säkert tänkte så. Det här är orättvist. Många sa till mig, de bara, det här är orättvist, Wahid. Det här skulle inte drabbat dig. Men jag säger alltid, det finns ingenting som är orättvist. Det kan drabba alla. Det kan drabba dig. Det kan, ja. Okej, men samhället då i sig? Mm. Backning av samhället, försäkringsfrågor, sjukskrivningar och så här. Jag hade inga problem med det där. Du hade inga problem med det? Nej, de såg min situation och sånt. Men... Var det någonting annat du kände blev negativt utifrån? För inte i hemmet och kanske inte av dina närmsta vänner. Ja, ja. Men av din omgivning, var det folk som... Människor kan ju faktiskt vara elaka. Var det folk som skrattade gjorde narr av det? Ja, många, många. Berätta lite. Många skrattade åt mig. På vilket sätt då? Hur jag gick. Hur gick du då? Jag haltade väldigt mycket. Efter kryckan så haltade jag väldigt mycket. Jag höll mina vänner i armen som stöd. Folk pekar på mig och sa, kolla hur han går, enfull. Jag har blivit nekad på barer. Jag dricker inte alkohol. Och har aldrig gjort? Nej. Så, och ja, men de har ju trott att jag har varit full och sånt. Och jag har ju förklarat till dem att jag inte dricker alkohol, att jag sa att jag hade en korsbandsskada, sa jag. Jag sa inte om min sjukdom. Varför det? Var det för invecklat att förklara? Eller? Alltså, nej, jag gjorde bara inte det. Jag ville inte gå in på det där, så jag bara sa, men jag har korsbandsskada, sa jag. Mm. Så sa de, men tyvärr, ja, jag... druckit lite för mycket, som jag dricker inte så. Jag förtydlar meningen. Mm. Men jag ska berätta en händelse. En situation. Mm. Jag är utbildad till gruppinstruktör också. Jag kör klasser. Mm. Gruppklasser. Och det var... Vi var ute en dag med mina vänner och vi gick ut och jag blev nekad på en bar. Och väktaren sa att, tyckte att jag vinglade väldigt mycket när jag gick. Ja. Ja, och han trodde att jag var full. Och jag förklarade, jag är inte full, jag dricker inte alkohol. Och så. Han bara, tyvärr, inte idag, inte den här gången, sa han. Och ett par år senare så körde jag en träningsklass på gymmet. Och sen ser jag den personen komma in i min... Alltså, kände du igen honom? Mitt pass. Du kände honom direkt? Jag kände igen honom. Ja. Hade det gått lång tid? Kanske? Ja, det hade gått lång tid. Det hade gått 3-4 år. Och du kände igen honom direkt. Men jag kände igen honom. Och då tänkte jag, okej, jag ska köra lite extra hårt, sa jag. Så ska vi se. Tror han kände igen dig? Nej, han kände inte igen mig. Men han ser ju en massa människor och sånt.
Såklart. Ja. Det kan vara... vissa känner igen, men jag tror inte han kände igen mig. Han kom in bara in i mitt klass. Sen så... Så tränar vi. Och han blev helt slut efter passet. Och han kom fram till mig och sa tack för en bra pass. Det var riktigt bra. Det var tufft. Så sa jag till honom, skulle jag kunna byta några ord med dig? Sa jag. Han bara, sen så... Ja, vi stod där och pratade. Så sa jag till honom, känner du igen mig? Sa jag till honom. Han bara, nej. Jag var okej. Okay. För jag känner igen dig. Jag bara, du jobbar på den baren. Mm. Han bara, ja, jag har jobbat där. Så. Han bara, vad hade det hänt någonting? Jag bara, nej, men du hade nekat mig på inträde. Mm. Aha, sa han. Och sen så... Och hade det hänt någonting? Jag bara, nej, jag bara förklarat. Du tyckte att jag var full och jag förklarade att inte jag var det och sånt. Att jag hade skadat mig. Jag bara, aha, okej, just det där. Men jag ska berätta till dig. Jag har varit förlamad, sa jag. Och så berättade jag om min insjuknande. Mm. Och han blev helt chockad. Han blev så här... Han visste inte vad han skulle säga. Ja. Han kramade mig. Han släppte inte mig i en minut. Han bad om ursäkt. Jag bara, du behöver inte be om ursäkt. Jag bara... Men vad var anledningen till att du berättade för honom? För du ville inte ha en ursäkt. Utan du ville bara... Jag ville bara typ säga. Jag bara... Visa. Jag det bara, går liksom. Typ. Hur det var. Alltså, eller, ja. Han blev helt så här. Men jag har inte sett honom efter det. Men han... Ja. Men det var en sån här... upplevelse. Men jag måste ändå fråga dig, vad sa läkarna? Vad gav de dig för odds? Läkarna? De... Så 50-50 grejer? 50-50, eller? Ja. Ja. De visste inte hur, ifall jag skulle vakna. Eller hur jag skulle vara när jag vaknade. De sa till mina föräldrar, vi vet inte om han kommer vakna eller hur hans situation kommer vara. Mm. Man kommer vara förlamad eller om man kommer kunna gå igen och sånt. Men det är... Ja. Ja, för du är 100% återhämtad. Ja. Men den största motgången i din själva återhämtningsprocess då? Vilken är det? Kan du känna? Motgången, alltså... Största motgången? Största liksom så här... Ja, motgången. Där du har slagit tillbaka, där du känner att jag pallar inte med och det liksom har varit som tyngst. Ja, alltså, jag... Som jag sa tidigare, att jag... Alltså, jag såg att jag bara, okej, jag är i den här situationen just nu. Vad kan jag göra? Mm. Och där sa jag till mig själv, jag ska ta tag i det här och... Mm. Det här kommer ta tid, men till slut kommer jag... komma upp dit. Mm. Det var tufft. Det var jobbigt. Sorg? Har du känt någon sorg? Har det varit någon sorg i det här? I början var man lite... Ibland så ställde man frågan varför. Ah. Varför just jag? Men det kan man inte ställa hela tiden. Mm. Du måste ta tag i det här. Och Kan du berätta för mig om hur du skulle definiera den här kampen? Om du skulle få lägga ett ord på de här 8 åren, vad skulle du lägga för ord på titel? För jag tänkte, om du skulle skrivit en bok, vad skulle den heta? Uff, jag vet faktiskt. Det är många har sagt till mig, skriv en bok. Det tycker jag verkligen du ska göra. Från vart du har varit till vart du är nu. För att om vi går in på liksom var du är nu. Ja. Vad är du nu? Du är PT. Jag är PT. Jag hjälper andra med, med träning och hälsa. Hur känns det då när folk säger så här, men det kommer inte gå liksom. Någon som väger för mycket. Jag har hört flera gånger, det här funkar inte. Det här kommer inte gå. Och jag säger till dem, du har ingenting, alltså du har ingenting, du vet inte vad du pratar om. Allt funkar, allt går. Så berättar jag om min historia och de blir så här, de får en helt annan bild. Då blir de så här, okej, fan, jag måste ta tag i det här. Mm. Jag tycker själv att jag är en bra förebild för andra. Mm.
om att inte ge upp och bara kämpa. Och det glädjer mig, och det glädjer mig att hjälpa och få att alla mår bra, alltså fysiskt och psykiskt. Så det är väldigt, jag känner mig stolt ibland. Och jag vill bara förmedla, alltså, människor om min livsresa och min livserfarenhet. Så titeln då? Titeln. Vad jag ska skriva om de här 8 åren. Ja, vad skulle den heta om du fick lägga en titel på de här 8 åren? Fighter. Ja. Stolthetens fighter. Ja, stolthetens fighter. Får jag ställa en fråga som kanske låter väldigt dumt så här? Ja. Om du fick gå tillbaka de här 8 åren, skulle du vilja att återuppleva det här? Om... Det här som har hänt dig, att du har varit förlamad. Hajar du att du har varit förlamad? Alltså, vet du hur sjukt det är? Du har varit förlamad. Du kan typ inte trycka på en fjärrkontroll och sätta på Gomorra. Du kan inte trycka och göra om UFC-galan som går ikväll, imorgon. Du liksom... Nej, men jag... De matar mig, de tvättar mig, de rakar mig. Jag behövde hjälp 24 timmar, alltså. Och den känslan då? Att liksom vara så hjälplös och inte kunna göra saker själv? Jag var ju, alltså jag... Du var ju trygga händer naturligtvis, ja, men... Ja, det var jag, men... Jag sa till mig själv, jag bara, ska jag leva så här hela mitt liv? Men... Av min envishet, jag är väldigt envis som person. Jag tror det var min envishet som fick mig och få mig att sitta här. Vad önskar du dig? Vad skulle du vilja önska dig? Det är ju snart jul i för sig. Så att, men... jag får oftast den här frågan. Vad önskar du dig? Vad vill du? Jag vill ha ett friskt liv. Hälsan kommer före allt. Just nu så lever vi i en värld där det är mycket stress. Ja, man tänker mycket på, folk tänker mycket på jobbet, pengar, ekonomin, familjen. Men det är få som tänker på hälsan. Och när hälsan smäller till, när den slår till, då glömmer man allt annat. Vad är en sjukmans dröm? Att bli frisk. Ja. Och det enda han vill bli, han vill bara bli frisk. Pengar och förmögenhet och sånt hjälper inte, ger ingenting. Så jag vill bara att alla ska må bra och att alla ska ha en bra hälsa. Det är min önskan. Föreläsningar? Jag skulle jättegärna vilja göra det. Jag har mycket saker att förmedla och berätta. Och vill att människor ska förstå. Alltså, och behöver veta. De behöver veta min budskap. Och jag skulle jättegärna vilja göra föreläsningar runt skolor, högstadiet, gymnasier, föreningar. Jag ska nog hjälpa dig med det. Så det vill jag göra. Du gör underverk. Om jag... Du gör underverk. Nej. Fast det gör du, med din solskenshistoria. Ja. Det är liksom... Så... Jag vill bara hjälpa så många människor som möjligt. Att vara förlamad och i rullstolsbunden och behöva få hjälp 24 timmar. Och att jobba som PT och hälsocoach och hjälpa andra med träning. Det är som ett kvitto. Det är så här från vart till vart. Många blir så här chockade. De bara, hur? Det här är inte sant. Ja, men jag säger, det är bara kämpa. Det är min envishet. Det är min envishet. Och din envishet är också den egenskapen du har som gör att du någonstans kan välja att säga till en person så här, men skulle jag kunna få prata med dig efter det här? Ja, du minns när jag sa till dig. Ja, men det minns jag när du sa det till mig. Ja. Liksom, vi kände inte varandra, du bara kom fram till mig. Och samma sak gjorde du med han på träningen.
Så att du vill ju verkligen poängtera så. Kan jag få prata med dig? Ja. Är det många människor du gör den grejen med, tror du? Nej. Jag har ju kollat på dina avsnitt på YouTube och sånt. Så har jag själv sagt, jag bara, varför inte intervjua en med en annan historia, med en livshistoria? Och så tänkte jag bara, jag hoppas jag får träffa honom någon dag. Mm. Och sen dök det upp den dagen. Så jag bara, nej, det här är skrivet, sa jag. Det är skrivet. Så jag, ja. Ja. Så det var, jag är tacksam att du klev på. Jag tackar. Jag tackar. Vi är tacksamma att du kom till oss på Dialogiskt. Tack. Hoppas du får en fortsatt och fantastisk resa. Du kommer hjälpa och inspirera otroligt många på din väg. Det hoppas jag. Det hoppas jag. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack.